Hej! Idag kommer vi att bjuda på ett riktigt svettigt avsnitt för er. Bakom mig här står en Highbike All Mountain 7, en trail e-bike med de rätta komponenterna. Nu ska vi verkligen se vad den går för. Vad är då de rätta komponenterna? Ja, fjädringsvägen den är 160 mm både fram och bak och det är tack vare de här RockShox-dämparna som sitter monterade. Sen har vi en Yamaha PWX3 motor. Den kom förra året så det är en ny motor i mountainbike-världen. Och sen har vi ett 720 watt-timmars batteri och det är rätt stort så du har bra kapacitet och kan cykla länge och långa sträckor med den här. Sen har vi även något som är väldigt grymt på den här cykeln och det är deras Magura-bromsar. Det är fyrkorvsok både bak och fram som ser till att man får stopp när man väl har fått upp farten. Den har ju även en dropper post och det är ju när du har en ställbar höjd på sadeln från styret. Så med en knapptryckning så åker du upp eller så trycker du igen så sätter du det så sjunker den precis som en kontorsstol nästan. Och det är ju väldigt bra, framförallt om du ska åka ut för då vill man ju sänka sadeln så man har så lite som möjligt i vägen när det är downhill och går fort på knölig terräng. Och sen vill man höja den för att orka trampa på och cykla när man transporterar sig på lite slätare och jämnare underlag. En riktigt välkommen komponent på en sån här cykel. Hur känns det då att cykla på den här highbiken? Ja, jag kan ju börja med att säga att jag är ju helt grön på cykling. Det är ganska nytt för mig. Men jag måste säga att jag är sjukt imponerad. Framförallt på den här e-biken när man får hjälp av elmotorn. Jag orkar hålla fart på stigar i skogen och det gör ju att det blir mer adrenalin. Det blir en roligare upplevelse. Och framförallt orkar man ju cykla längre också. Och inte bara längre, man orkar ju även cykla mer uppför. Och det gör att du kan ta de här roliga stigarna utför betydligt fler än vad du orkar på en vanlig hoj utan batteri. Så jag uppskattar verkligen den hjälp man får av den här Yamaha-motorn. Och trots att jag är nybörjare så gillar jag den här highbiken skarpt. Och namnet, det skvallrar verkligen om vad jag har fått för intryck av cykeln All Mountain. Den är verkligen en allround-hoj som du kan åka både hårt och tufft utför med. Du kan cykla långa distanser, man vrider om och styvar på dämparna så den blir stelare. Och då är den lätt att åka fort och långt på transportsträckor. Och sen klickar man om, sänker sadeln, då är det dags för lite downhill-åkning igen. Jag är jätteimponerad. Sen finns det ju såklart grejer som man kanske hade velat förbättra lite grann. Och något som jag har lagt märke till, och det tror jag inte är unikt för highbike utan det är nog generellt på vissa hojar. Och det är bland annat hur man växlar på de här. Det är ju fortfarande, som jag minns det när jag var barn, flera drev där kedjan ska vandra upp och ner. Och det är ju inte alltid, framförallt när man har kraft på att kedjan orkar hoppa upp och växla på olika drev. Så där hade jag gärna sett lite utveckling i hela branschen på kanske smartare system för växlingen. Och sen hade jag också gärna sett en hastighetsmätare även på den här. Vissa e-bikes har det, men just på den här saknar man hastighetsmätare och kilometerräknare. Och det är ju lätt att köpa till och det är inte så dyrt heller, men det hade varit fint att ha. Highbike All Mountain 7, den har definitivt gett mig mer smak på den här sporten. Och jag kommer att tillbringa massor med timmar i sommar på den här hojen. Glöm inte att följa oss på våra sociala medier. Och vill ni ta del av mer intryck på den här cykeln eller övriga hojar som vi kommer att testa i sommar, kom ihåg då och följ oss på sledtracks.se eller sledtracks.no. Highbike!